Tja mina vänner, välkomna tillbaka till en ny vlogg och en ny vecka. Det är måndag, det är dags att ta tag i saker. Jag har precis klivit ut ur duschen, tagit på mig min måndagsskjorta. Det här är min måndagsskjorta, på riktigt. För att göra livet lite enklare så har jag en måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredagsskjorta. Och det här är mina omega 3. Och det här är, förlåt, det här är mina omega 3. Det här är mina D3-vitaminer. Jag tänkte faktiskt köra en vloggvecka. Det var någon som skrev i förra videon en kommentar: kan du köra en vloggvecka? Jag tänkte såhär, vad fan är en vloggvecka? Men det måste ju betyda att det är en vecka där man vloggar varje dag, eller? Om inte så gör jag i alla fall det nu. Vad bra det här ljuset faller i ansiktet här. Från spotlight sen på den och sen ding. Hur som helst, jag ska köra en vloggvecka. Så det är måndag nu. Jag tänkte, varför inte försöka? Jag tänkte inte lova något, men försöka vlogga varje dag nu. Så det blir 7 dagar den här veckan, alltså 7 stycken videos. Det är fan mer än vad jag släppte senaste halvåret. God damn. Jag börjar ju alltid såhär, käkar en frulle. Vanligtvis är det 7 ägg, varav 2 hela, 5 vitor. Idag blev det 7 stycken ägg som jag kokade, varav 2 hela, 7 vitor. Jag får i mig protein, jag får i mig fett, men inga carbs. Sen brukar jag ta en proteinshake. Nu är proteinshaken slut. Och eftersom den är slut så ska jag göra en annan variant av en egen proteinshake. Då tar jag äggvita, mandeldryck, jordgubbar. Frysta jordgubbar. Så den här blandningen, 2 deciliter äggvita, 2 deciliter mandeldryck, lite frysta jordgubbar. Det blir ungefär en 20 gram protein. Perfekt. Inga carbs. Bara in i magen direkt. Och sen är jag redo att ta mig an dagen. Nu ser jag batteriet här blinkar. Men nu måste jag ladda den här jäveln. Så vi ses ner på kontoret. Let's go! Ni har varit på kontoret innan, ni vet hur det ser ut här. Här bak har jag haft lite möten. Train with Smile är ju i full rulle. Vi är inne på den andra veckan. Jag tror till och med att det finns de som är inne på sin tredje vecka. Folk har i alla fall börjat träna och de kör stenhårt. Och med det sagt så ska jag käka nu. Eller jag ska jobba lite till. Kanske en... Vad är klockan? Så här. Boom, 7:15. En halvtimme, 45 minuter till 8. Sen måste jag dräts ish härifrån så att jag kan vara nere på gymmet 8:45, köra 45 minuter stenhårt. Ni vet att det är måndag, det betyder att det är International Chest Day. Ser ni inte hur stora mina pattor blir? Så stora att min skjorta håller på att spricka här. Hej, är du på jobbet? Du är med i min vlogg. Kan du göra en hälsning till min mamma? Säg att jag älskar henne och att jag är glad att jag har kommit så här långt. Ja, men bra. Ja, du sa det nyss själv. Tja mina vänner, välkomna tillbaka till ett nytt träningspass. Precis som den senaste vloggen jag la ut så blir det bröst idag eftersom det var en vecka sedan jag la ut det senaste klippet. Det har nu gått en vecka, därför kör jag bröst. Till skillnad från förra veckan där jag började med sned bänkpress, här kör jag idag rak bänkpress. Och det är grymt att variera, det är mycket bättre att köra olika från vecka till vecka så att man hela tiden chockar musklerna och inte låter den vänja sig vid en och samma rutin. Sen går jag vidare till snedbänk med hantlar. Båda de här övningarna kör jag 4 set gånger 12 reps. Och som ni säger, jag tar en relativt lätt vikt till skillnad med vad jag brukar egentligen köra med. Och det är för att jag ska få känna den här kontakten med muskeln och inte bara ta en tung vikt och börja svinga med den och riskera att skada mig. Sen går jag vidare till den tredje övningen som är riktigt grym. Jag skulle tipsa er att testa denna om ni har möjlighet att göra det på ert gym. En variant på fly-övningen och fokus på ovansida bröst. Som ni ser, jag har en liten lutning på bänken. Inte lika mycket som i föregående övning, men fortfarande tillräckligt mycket för att det ska bli fokus på ovansida bröst. Det grymma med den här övningen till skillnad från vanliga flies, det är att när du kör vanliga flies högst upp så har du nästan en sekund där du kan vila. Här får du ingen vila för du har motstånd genom hela rörelsen. Jag kör 4 set gånger 15 reps på den här övningen. Sen valde jag efter de här 3 bröstövningarna att fokusera lite på axlarna också. Jag vill jobba mer med mina axlar. Jag vill få den här grymma X-formen med smal midja, breda axlar. Och därför valde jag att fokusera på sidolyft. 4 set gånger 15 reps på den här övningen. Som ni ser, jag har en bänk som jag lutar mig på. Det är för att jag inte ska svinga för mycket och verkligen
isolera axlarna och låta bara dem jobba i den här övningen. Sen gick jag vidare till den sista övningen som är sidolyft framåt, om man ska kalla den så. Jag kör faktiskt inte den här övningen så ofta. Man får ju så mycket framsida axlar när man kör bröst så mycket som jag gör. Och även axlar. Men jag valde ändå att köra den här övningen bara för att få en riktigt grym pump i axlarna och i bröstet. Och det fick jag verkligen. Tack för att ni kollade på det här klippet, mina vänner. Glöm inte att droppa en kommentar om det är någonting ni undrar över. Vi ses annars i nästa klipp. Ha det bäst.